Vår hemsida har fortfarande lite små detaljer som skulle vara bra att fixa till. Första lilla, lilla, lilla detaljen jag kommer att tänka på den skriver inte ut någonting som har med Wordpress att göra. Eh, vi har lite widget här och var där vi kan dra in lite widgetar. Men själva content-delen, den del som ska visa upp innehållet på vår sida. Den delen finns ju liksom inte. Jag tycker det är hög tid att vi sätter igång och skapar Wordpress-loopen. Vi har i vår index fil en sektion som heter main. Just nu har vi lite slasktext i main. Den där slasktexten suddar vi bort. Nu vill vi ha in vår Wordpress-loop här. Så för att fråga Wordpress om det där, att skriva ut loopen. Så tar vi som vanligt, vi har sett det här exemplet tidigare. Vi säger IF. HAVE POST. Alltså om det finns några poster att visa upp i sådana fall. Så ska vi gå igenom alla posterna som finns. Det vill säga så länge det finns poster att visa upp. Så, så länge det finns poster att visa upp så ska vi visa upp en post. Alltså while, have posts. Så länge det finns poster så ska vi visa upp posten. Och visa upp posten gör vi genom att säga the post. Så på det där sättet. Ett semikolon där. Nu har vi gjort en loop som går igenom och kollar. Finns det poster? I sådana fall, så länge det finns några poster, skriv ut posten. Okej, okay, för att göra det här på bästa möjliga sätt när vi har skrivit en if-sats. Så gör man gott i att avsluta det där också. Så på samma sätt som vi startade igång vår POP-del så behöver vi även avsluta den med att säga end if. Så, nu har vi startat en if-sats där uppe och vi har avslutat if-satsen. Skulle det nu så vara att vi som i det här fallet har en loop. Så behöver vi ju avsluta loopen också. Så vi säger i ett POP-stycke att vi avslutar våran loop. I POP kan vi skriva end while. För att vi startade while-loopen där. Här kommer det massa emellan. Och sen avslutar vi while-loopen där. Men låt oss säga att det fanns en grej, då vill vi kanske skriva ut någonting. Så vi säger ELS och så ska vi då här fylla på med saker här emellan så att säga. Eh. Vi startade igång och det som kan hända är att det finns något att skriva ut eller att det inte finns det. Låt oss börja med att det inte finns saker att skriva ut, det vill säga vi landar på Ls-delen här. Det vi vill göra då är att skriva ut en liten sektion om att det fanns helt enkelt ingenting. Så vi säger en section och våran section får ha en klass som är eh, Entry Title. Vi kommer att märka det senare att eh, i de här eh, Wordpress-grejerna så finns det vissa ord som vi använder oftare än andra helt enkelt. Så i Entry Title, vi avslutar den sektionen också. I Entry Title-sektionen så skriver vi helt bara ut med en H2, att det fanns ingenting Då till exempel. <laughs> och eh, som själva texten så kan vi väl skriva ut exempelvis också. Det finns en Entry Content del. Vi kopierar lite hejvilt här och säger att eh, Entry Content det är de namnen När vi ändå kommer att använda det här så kan vi väl skriva ut texten att eh, det fanns inget att visa upp. Det finns inget att visa upp. Så. Nu har vi gjort den delen som säger vad vi ska göra om det inte finns någonting. Men det kan ju faktiskt vara så att det faktiskt fanns någonting att eh, visa upp. Och skulle det vara så att det finns någonting att visa upp. Då vill vi skriva ut det där. Så vi gör en artikel Av typen post. Så i våran artikel Där vill vi till att börja med ha en header-del på vår på post. Som vi håller på att skriva ut. Så i header på vår post. Där kan vi skriva ut exempelvis... Eh, låt oss säga att vi gör en section, Vi gör en sån här section som vi redan hade. Det går ju ännu fortare att koda det. En section som heter Entry Title. Men eh, i det här fallet så finns det ju faktiskt någonting riktigt att skriva ut. Var hade jag mina dubbla... Där var dubbla mellanslag. eller det inte dubbla mellanslag. Så i vår Entry Title, så när nu saker och ting är riktiga så vill vi ju skriva ut den riktiga posten. här. Hur gör vi då det? Jo, posten skriver vi ut som en A. Eh, alltså själva länken. AHRF är lika med någonting. Vad vill vi ha mer än en ahref? Ja, vi kan väl ta en Title också. Title är lika med någonting. Och efter Title så... Ja, vad ska vi ha? Ja, själva texten bara som ska skrivas ut. Det är ju texten som ska komma här och sen så ska A-taggen avslutas. Sådär. Så. Och här kommer själva blaha att skrivas ut. Alltså titeln på det här. Okej. Okay. Hur gör vi nu det här? Jag tycker det är bäst att fråga POP om sådana här svåra saker. Så om vi börjar med början, att skriva ut länken. Vad är det för länk vi ska skriva ut? Vi vill ju skriva ut länken till inlägget. Och Den länken den vet POP. POP vet väldigt många saker. Och den länken som vi skriver ut är helt enkelt någonting som heter the perma link. Så på det sättet så har vi då frågat och bett POP om att skriva ut länken. Om vi vill ha titeln på sidan. Så vad är det för titel? Ja, återigen vi frågar POP och ber POP om att fylla i den och det fältet heter the title attributes. Vi ber POP om att hämta in de delarna och sen så kommer vi till den sista grejen och det är att skriva ut det som faktiskt ska komma ut på skärmen, det vill säga titeln på inlägget. Vad titeln är, det vet POP, så vi säger till POP att helt enkelt skriva ut the title som då är titeln på sidan. Jag kan skriva ut massa eller jag kan ge massa argument till den här om jag så skulle vilja. Så än så länge våran loop har en sektion som heter Entry title. Där den i en H2a skriver ut helt enkelt vad det finns för blogginlägg här. Vi ska skriva såklart lite till för att skriva ut själva innehållet men vi hoppar till sidan och reloadar det här. Jajamensan, här har vi fått två rader. Vi har fått en... Om vi tittar nere i, i... I delen här nere så ser vi helt sonika att här är länken till mitt inlägg helt enkelt. Så vi lyckades helt enkelt att göra en liten Wordpress-loop som går igenom och visar upp i alla fall rubrikerna som vi har på det här inlägget. Det finns ju mer än rubriken vi kan tänkas vilja skriva ut. Så vi tar väl och sätter igång och skriver ut lite till här så vi får med mer än bara titeln på inlägget. Okej, vad har vi mer? Efter titeln så har vi en sektion som är metasaker. Så vi gör en sektion med vi kallar den för Entry Entry-Meta. Entry-meta. Så. Okej, okay, vad vill vi skriva ut i Meta då? Ja, vi kan skriva ut en p-tagg till exempel. Och i den p-taggen som vi, vi skriva ut eh, till exempel vem som har författat det era skrivet av och en viss person. Vi kan väl fråga POP sen om vilken person det är. Eller vi kan ta det nu förresten. Eh, vi frågar POP om vem det är som har skrivit den och eh, frågan som vi ställer till POP är eh, the author post link. Heter den där. Har vi den i listan? Inte ännu. The author po så var det det här med att skriva ut, skriva rätt också. The author post link. Den kan vi använda för att skriva ut vem det är. Vi kan skriva ut, eh, ta förresten det här blir nog bättre. Eh, get author name. Det finns flera olika funktioner. Ah, om jag lyckas att skriva rätt. Vill säga. Get. Author name? Vad heter den? Eh, get author name heter den. Jag tror det i alla fall. Get author name. Jag hade önskat att jag hade fått någon hjälp när jag skrev det där, men uppenbarligen inte. Eh, vad vill vi ha mer för grejer? Vi har skrivit av en viss person. Vi kan väl ta och skriva ut några saker till så det kan vara bra att veta om inlägget. Eh, Tid till exempel, vilken tidpunkt det här är skrivet och eh, återigen så frågar vi POP om när det här var skrivet. Varje inlägg har eh, angivit någonting som heter the time som innehåller vilken tid som det är skrivit. Formatet på den här tiden, y-m-d, borde vara year month day, tycker man i alla fall. Vidare så kan vi skriva ut vilken kategori det är gjort inom och och så vidare och så vidare men vi kan nog se om det funkar i alla fall än så länge. Vi reloadar. Skrivet av och här kommer inte ut någonting. Då funkar alltså inte get author name. Har vi någon annan då? Get author. Och här är det så himla praktiskt. Vi kan eftersom vi har det här eh, installerat den här pluginen så får vi upp lite olika hjälp vad det gäller att få fram sådana här saker. Get the author står som deprecated men vi kan väl använda den i alla fall. Hoppas att det funkar veckan ut i alla fall. Ska vi se, spara den och reloada sidan. Skriver inte ut någonting här. Ska vi ta en echo på den där kanske? Ja, där fick jag den. Skrivet av IMC och eh, datumet. Det där datumet. Eh, det var inte himla snyggt. Jag skriver lite engelska här. Written by till exempel. Och on här nere. Det blir lite tjusigare. Så tycker jag vi tar och gör. Då blir det lite English där också. Written by och så namnet på den här och när man gjorde det. Get the author. Jag tror det finns bättre grejer. Author. Post link. Någonting åt det hållet. Eh, get author post URL. Ja, den där verkar ju faktiskt riktigt bra. Ser den ser ut bara. Så där. Vi skriver ut Get author post URL. Ah, det blev inte bra. Är det ekoraden som vi inte ska ha kanske? <laughs> Nej. Vi ändrar tillbaka till det som inte var vackert, men funkade. Get the author, kort och gott. Där, så blev det. Det blev ingen länk, men det blev färdigt i alla fall. så. Där tycker jag det blir bra med den delen. Okej, efter vi har skrivit ut den delen så verkar det ju nästan vara dags att skriva ut den viktiga saken, det vill säga själva contenten. Så jag säger att jag skapar mig en section som jag kallar för Entry-content. Och i min Entry-content så vill jag helt enkelt bara skriva ut the content. Så Jag ber PHP och Wordpress om att skriva ut The content helt enkelt. Alla de här grejerna som dyker upp är olika argument som jag kan ge till den här för att be den skriva ut andra saker också. Vi sparar och testar. Och så här har vi fått upp titel på sidan, vem som har gjort den och själva inlägget. Vi kan hoppa till eh, granskaren. Eh, vi ser här att eh, vi har en main class. Och vi har en article post. Som består av en header-del. Som består av en titel-del. Och i titel-delen ligger våran H2 där. Sedan har vi en section med entry meta, Det var metainformationen om inlägget. Och sen så har vi ett stycke med själva contenten i. så där Eh, inte direkt uppstilat om jag får be och tycka det. Men eh, vi kan ta och ställa upp det om en eh, liten stund. Vi ville först och främst få ut saker och ting. Och eh, jag skulle säga check på att vi har fått ut saker och ting. Tack för mig.